Hallå? Hej. Hej. Veckans avsnitt handlar ju om musik. Det här var ju... Det var grymt. Ja, grymt. Hej, jag heter Kodjo och visste du att varje år så tar SOS Alarm emot drygt 3 miljoner samtal och att 1/3 av dem är felringningar? Visste du det? Nej, det visste inte jag heller. Alltså, inte att man ringer till fel nummer utan snarare så att man ringer utav fel anledning. Och då har vi tänkt så här att i 4 program så ska vi reda ut vilket nummer man ska ringa till och när vi ska ringa dem. Kommer det bli spännande? Svar ja, for real, for real. Ring 112, ring 112. Tja! I dagens program så ska vi träffa ett par superproffsiga jingelmakare för att skapa en hit som hjälper oss att reda ut vilket nummer vi ska ringa och när vi ska göra det. Och då kanske ni undrar vilket nummer det är jag pratar om. Jo, larmnumret. Så nu hörni, det är det jingelmakeri deluxe! Ring 112! Fan, har jag inte på musik för? Jag besvarar ett 112-samtal och får en man i örat som låter ganska påverkad och väldigt uppgiven. Han säger att jag kommer inte in på krogen, de släpper inte in mig. Det ringer en man och säger att han vill bli kopplad till sin kompis för han har inga pengar på mobilen. Så jag försöker förklara för honom att det gör vi inte på 112. Alltså hörni, det verkar som att många känner till 112 men inte vet riktigt hur det ska användas och att det finns andra nummer att hålla koll på. Och det ska vi reda ut i just det här programmet. Nödsituationer. Akuta fall. När det brinner. Ingen aning vad det är. Nummerupplysning. 14. Men jag känner igen det. Ja, det är väl vårdupplysningen om jag inte är helt för att fråga om man... Det är ju på listan. Om det är icke-akuta ärende. Det är väl vårdupplysningen om inte annat. Jag har ont i huvudet. Jag vet inte om jag borde gå till doktorn eller inte. Kanske. Nej. Är det 117? Nej, det är 1177. Aha, okej. Ja. Jag är på väg att träffa några riktiga musikproffs som skapar jingellåtar. Alltså de har gjort massiva hits men ingen vet vilka de är, vilket jag ändå kan tycka är ett lifehack. Alla kändisfördelar minus alla kändisfördelar och ändå göra jävligt bra musik. Hur som helst ska vi se om musik i form av en jingle kan hjälpa oss att komma ihåg viktiga nummer. Det här är Sofia och Björn som är kompositörer på Red Pipe Studios och Björn har bland annat skrivit, alltså ni vet när man säger att man ska gå och köpa fredagsmys. Nu är det fredagsmys. Det var Björn som skapade det. Är ni med? Han har rötterna i punken medan Sofia är klassiskt skolad och båda spelar en massa instrument och sjunger. Vilken drömkombo. Det är ju absolut bästa pluggen. Hej. Vad slår den ner? Vad skulle ni säga är likheterna mellan en jingle och en hitlåt? En jingle eller liksom en låt på topplistorna, det är ju samma sak. En bra jingle tycker jag ska ha en tydlig melodi som man kan sjunga med i. Eller i alla fall komma ihåg. Ja, men typ om man skulle ha någon sån här 112 Despacito 112 och... Det får mig att vilja bli busschaufför. Det är ju någonting som ska träffa folk på något sätt. Att man ska känna igen det och att man ska sjunga med eller i alla fall gunga med det eller tycka om det. Så här är uppdraget hörni. Ni ska göra en låt som är catchig, som är bra men inte så att den blir störig. Inside the box men också outside the box. Bra men inte för bra. Ja? Absolut. Det är på liv och död, ingen press. Ja. Hej! Hej! Hej då! Ja, men då kör vi då. Ja. Alltså hur soft var inte det här stället? Jag skulle lätt kunna tänka mig jobba här och vara kreativ och cool på något sätt. Det här var ju helt fantastiskt. Det var grymt, eller? Ja, grymt. Den kanske? Den? Ja. Fett. Jag tycker den är ganska bra. Ja, det kan gå. Lite sen.
Den kanske. Men kan musik verkligen hjälpa oss att komma ihåg viktiga saker, och varför är det så svårt att bli av med en jingle eller en låt som har fastnat i huvudet? Jag kollar med min kompis, minnesforskare. Det här är Hedvig Söderlund. Hon är minnesforskare och professor på Stockholms universitet. Credit är svar ja! Hon har jobbat i nästan 30 år med det här och har stenkoll på hur hjärnan och minnet funkar. Vad betyder det för dig? Först betydde det glassbilen, men sen slog det helt plötsligt om och så betydde det att inringning från skolrasten. Gick du på hemglassskolan? Vad är grejen? Eller så blandar jag ihop det. Men definitivt hemglassbilen. Ja. Det är ju en jingle som har följt med i generationer. Absolut. Vad är det som gör att den fastnar? Naturligtvis är det att vi har hört den väldigt många gånger. Den ska vara tillräckligt kort för att man ska kunna komma ihåg den. Och så kan det gärna vara någon slags upprepning inom jingeln. Just det. Precis. Jag kommer ihåg när jag var liten. Så brukar man säga att om du lyssnar på klassisk musik och studerar så blir du smartare. Eller så minns du bättre. Den så kallade Mozart-effekten. Funkar det? Det är många som har sålt skivor tack vare det här. Många som har sålt så här CD-program och grejer. Men den har ifrågasatts en hel del. Och en sak som man har sett med musik, det är att en del musik kan göra oss mindre stressade. Och att vi kan bli liksom lugna. Sådär. Och det kanske kan förbättra minnet. Men rent generellt sådär, att lyssna på klassisk musik, att det skulle förbättra inlärningen, det tror jag inte att det finns något stöd för. Haha! In your face, Mozart! Det är snarare så att det är kort och repetitivt som gäller för att en låt ska fastna. Och nu, hörni mina vänner, har vi kommit fram till den del av programmet som många av oss har väntat på. Sveriges största humorgrupp på YouTube, I just want to be cool, ska testa om man min sång är bättre än rap. Wow! Det är dags för cool-sektionen igen! Här är vi! Veckans avsnitt handlar ju om musik. Så därför ska vi testa om det är enklare att komma ihåg någonting om det presenteras tillsammans med musik. Jag har hittat en random text på internet. Viktor kommer få lyssna på den här texten när den blir uppläst. Och Joel kommer få höra exakt samma text med en melodi. Texten kommer alltså vara sjungen för honom. Så efter ni har båda fått höra era olika versioner så ska ni skriva ner texten så gott som ni kommer ihåg den. Och så får vi se vem av er som har kommit ihåg den. Joel, på med dina hörlur. Okej. Och Viktor, på med mina hörlur. Är det dina hörlur? Ja. Okej, är ni beredda? Jajamän. Banan. Bananen är en mättande frukt som är perfekt att ha med i väskan. Som mellanmål eller som återhämtning efter ett jobbigt träningspass. Här kan du köpa bananer styckesvis. Fuck! Eller varför inte köpa hem en hel låda. Okej. Vi bara kör. Åh gud, vad svårt det är. Det här är så sjukt. Det är skitsvårt. Ja, jag kommer inte ihåg mer. Nej, jag tycker det är skitsvårt. Det här är ju för kort. Jag kommer inte ihåg mer heller. Okej, Viktor kan få läsa först. Du börjar med banan. Paus. Och sen sa han banan igen. Banan är ett perfekt mellanmål att ta med sig till skolan. Där, nu vet jag ingenting än. Någonting med styckvis fick jag för mig. Eller varför inte ha det i matlådan? Det var allt jag skrev. Joel fel. Banan är ett perfekt mellanmål. Sen kommer jag inte ihåg det här med skola. Eller som återhämtning efter ett hårt träningspass. Köp dem styckesvis eller i en hel låda. Det var det jag kom ihåg. Okej, originaltexten är banan. Bananen är en mättande frukt som är perfekt att ha med sig i. Eller varför inte köpa hem en hel låda. Vinnaren är alltså Joel. Hoppas ni haft lika roligt som vi, för att jag har haft jätteroligt för jag vann! Hejdå! Grattis Joel! Och som ni alla vet så är alla tester som utförs av I just wanna be cool 100% vetenskapliga och framförallt 100% sant. Nu är jag på väg tillbaka för att träffa Sofia och Björn för att lyssna på jingeln som de har gjort. Till sin hjälp har de haft sångerskan och reggae-artisten Etsia från Göteborg. Förlåt, Göteborg. Men man måste säga det så. Som ni säkert känner igen från Schlagerfestivalen 2017. Det ska bli så sjukt spännande att få höra hur låten blev. Det verkar minst sagt kaotiskt när jag gick därifrån. Då
Det är väl lite klara, va? Ja, tror det. Skönt. Tja! Hej, hur är läget? Hej, hej. Hur har vi haft det? Tja. Hej. Hej. Hur har det gått för er? Bra. Men hade ni liksom någon tanke av att säga, det är den här riktningen vi vill gå åt, eller det här som så här? Ja, det fanns ju liksom den självklara vägen man kunde gå. Men det gjorde vi inte riktigt. Vi valde en liten annan väg. En roligare väg. Ja, en lite roligare väg tror jag. Alltså jag tänker ju att man är så sjukt taggad på att veta och höra låten. Men jag tänker också att det är trevligt att dra ut på saker. Som man gör typ när man blir miljonär och grejer. Ska vi köra det? Okej. All right. Okej. Vi kör. Glöm aldrig, komma ihåg att du ringer 112. Bara om någon är i nöd och det är på liv och död. Det är inte alls något bra att folk ringer dit de inte ska. Det är en hel tredjedel som ringer fel. Om någon är jättesjuk och det är akut så ring 112, ring 112. Om någon behöver stöd och är i nöd så ring 112, ring 112. Eller? Ja, definitivt. Den är catchy, den är enkel, man tar till sig den. Och framförallt är den inte så här gammal och torr och tråkig. Utan att den känns ung och fräsch. Jag tycker att det är en rolig låt. Man blir glad av den. Och den är så trallig. Så att jag tror att den kan funka. Den svänger. Jag tycker den svänger. Och den är enkel. Bra låtar är ofta enkla. Det är 3 ackord. Det räcker. Men alltså, jag vet inte med er, men jag tycker att den här låten är klockren. Ring 112, ring 112. Det är ju typ det som kommer fastna i och för sig. Och fantastiskt, skitbra. Det är ju ändå helt sjukt att 1 miljon samtal rings fel till 112 varje år bara i Sverige. Alltså jag undrar hur många samtal det blir som rings fel över hela världen. Nej, jag vet inte. Jag orkar inte ens tänka på det. Nu vet i alla fall jag vart jag ska ringa när det händer något akut och var jag kan ringa om det inte är det. Så skönt! Vad sägs om en liten sammanfattning med min favorita person i världen, Kodjo Akolor? Okej hörni, då har vi lärt oss en massa grejer idag. Men jag tycker ändå att vi borde repetera numren. Om du har blivit allvarligt skadad och behöver akut hjälp, eller om det till exempel brinner, då ska du ringa till 112. Om det har skett en översvämning eller en allvarlig olycka och du får reda på hur läget ser ut, då ringer du till informationsnumret 113 13. Om du eller någon du känner är sjuk och vill prata med en sjuksköterska, då ringer ni till 1177. Om du vill ge ett tips till polisen eller ringer dem efter ett brott har skett, då ringer ni till 114 14. Och det var allt för den här gången. Ring 112, ring 112. Alltså, real talk. Ring bara 112, alltså om det är riktigt knas. Inte bara för att det är kul. Folks liv står på spel! Ring 112, ring 112.